Ja, här stod vi, Åke och jag, sist på samma plats här och fotograferade varandra med vår lilla kamera, gemensamma kamera, som jag hade köpt för $1.50. Så vi tog varandra här, right här. Ja, här är jag nu på Main Street i Hollywood, utanför Capitol Building. Kom ihåg på hösten 1947, Åke hade ett end up hit. Han skulle antagligen göra sin första rekord för Capitol. Så han hade ett end up. Och just som vi gick in genom svängdörren, så med öppna dörren, så mötte vi Benny Goodman. Det var konstigt att se. De båda två liksom gjorde en double take. Stammade till och tittade på varandra. Och sen gick de fortsatt och gick upp. Och Åke var alldeles tagen efteråt. Han sa, tänk, jag har verkligen sett Benny Goodman. Jag har sett Benny Goodman.